Ja, jag skulle vilja berätta lite grann om mina lyxjakter och mina fasanängar. Jag har bland annat en 343 Chrysler och sen så har jag 348 betjänter som betjänar mig dygnet runt och plus att jag har en stab av kokerskor och kockar som servar mig. Nu ska jag bara snyta mig en tusenlapp. Det är bra material i tusiga. Ja, vad var det nu igen? Jo, kockerskan var ju naturligtvis en väldigt trevlig kvinna som jag fryntades lite grann med i Hösack i företag sedan.